Hej, välkomna tillbaka. Vi har fått återbesök av Karo Sander. För idag ska vi prata om skrivprocessen. Alltså från det att vi får en bokidé till att vi skickar in till förlag. Så det är vad vi ska prata om idag. Mm. Och hur vår skrivprocess har sett ut. För den ser ju väldigt olika ut från person till person. Och även om man skriver två eller om man skriver en bara. Mm. Så det är vad vi ska prata om idag. Mm. Ja, hej hej. Kul att vara tillbaka igen. Mm. Så lite hur allting började. Ja, ska vi spola tillbaka tiden till 2014. Mm. Hösten 2014 började jag köra om tillsammans på skrivarlinjen. Mm. Men innan dess så gick jag faktiskt på Glimåkra folkhögskola före det också. För jag läste upp mina gymnasiebetyg på ALT-linjen. Så till slut, efter de två åren där, så vågade jag söka till skrivarlinjen. Så jag kom in. och där satt ju Sharon i klassrummet. Och hette inte som frukten, eller hur det var. Kommer jag ihåg att hon berättade från första dagen där. Jag heter Sharon, men inte som frukten. Eller var det som frukten? Det var som frukten, ja. Så var det. Jag log och låtsades att jag visste vad en Sharon var. Nej, så... Ja, på höstterminen tycker jag väl inte att vi umgicks ju i det fallet för att vi inte åt så mycket i matsalen. Ja, precis. Och sådär, men... Det var ju inte riktigt först på våren som du och jag började umgås på riktigt. Mm. På hösten då så, ja, man träffade ju de andra i klassen och jag hade ju vänner från den andra linjen och ungarna som jag var mest med. Så jag var ju mest hemma och var mamma efter jag var i skolan. Så, men det här med att texten började utvecklas, det var egentligen att jag började dejta en kille under hösten 2014. Ja. Och då kom ju det här lära känna fasen i ett förhållande då. Och jag började, gjorde ju så att jag började ju på ny kula när jag flyttade ner till Skåne. Så för mig blev detta lite jobbigt, för att innan hade jag ju fixat väldigt mycket att man pratar, svarar personer ytligt och ja, men jag kommer från Halland och du vet västkusten och saknar havet och man kan dra sina grejer. Så att, men sen kommer ju det här att ljuga tycker jag inte om, har jag aldrig gjort. Så när han frågar mig rakt ut, men vad är det med att han kunde se att det var något med mig? Vad är det som är fel? Är det någonting annat? Och jag tyckte ju att jag hade svarat mina utövade frågor som hade funkat nu 2,5 år innan. Mm. Sen jag flyttade till Skåne. Och då frågar han detta då. Och jag vet ju inte riktigt, för jag har ju inte riktigt bearbetat det som jag har varit med om innan. Så att jag visste ju inte riktigt hur jag skulle... Hur förklarar man då det här på ett rätt sätt, kom jag ju fram till. Mm. Och då, en dag var jag ute och sprang, för jag tränade väldigt mycket då. De tre S-en. De tre S-en, ja. Jag springer, skruvar och skriver. Så då liksom gick jag där på morgonen och eller var ute och sprang i skogen. Och så slog det mig att jag skriver helt enkelt en text till honom om det här. Och berättar istället hur det började ungefär när det liksom... slog till och hur det förloppet om vad som hände. Det som jag tyckte var liksom såna här nyckelpunkter var det väl jag. Nyckelsituationer som jag har varit med om, kan man säga. Och det är ju det som vi har baserat boken på också. Det är därför den är verklighetsbaserad för det. Mm. Så han fick ju läsa den en gång, vilket var mycket lättare för mig än att behöva berätta och förklara. För att jag vill inte... Det jag är idag är ju inte det jag var då. Och då tyckte jag det var så jobbigt, för jag började ju om, som sagt. Och att berätta då blev ju att jag går man tillbaka eller vad ska man... Ja, att då öppna någonting som jag inte hade pratat om på 2,5 år, minst då 3 år kanske då. För det hände ju inte direkt när jag flyttade liksom. Så... Ja, men han tog det bra och jag vet att han läste och satt väldigt tyst, för det där var han ju inte riktigt beredd på, kan jag ju inte påstå. För jag är ju, i mitt skrivsätt så skriver jag väldigt tydligt. Våran lärare, vad var den använde? Karo skriver i diskbänkslitteratur. Och det är ju att man skriver väldigt rakt fram. Mm. Det är inte bla bla bla, mattan hade massa gråa strån och hit och dit, som vi säger. Det finns många som skriver så också. Mm. Att man förklarar naturen runt om eller
hur köket såg ut och vilka färger köket hade, utan pang bom så kommer min historia, min berättelse ganska fort. Och ja, men jag fick en lång kram och vi fortsatte ändå träffas efter det här, så han blev inte avskräckt. Sen började skriva processen att jag senare, någon, var det i februari jag skickade texten till dig 2015. Kanske. Ja, eller på våren där 2015. Ja. Och jag vet inte riktigt varför, men... Nej, ingen av oss ska riktigt komma ihåg varför. För detta var ju en text som jag var färdig med. Jag skulle ju bara ha detta för att kunna prata med den här killen jag dejtade och försökte lära känna, för att ha ett ärligt, en ärlig start helt enkelt. Att man... Nej, jag vet inte varför än idag. Vi pratade om det nu innan vi skulle göra den här videon också. Att jag minns inte riktigt. Mm. Det enda jag kan gissa, det är ju att vi satt och pratade en rast. Vi som inte åt i matsalen då. Vi outlaws, som vi kallade oss då, vi var 4 stycken som inte åt i matsalen. Och jag tror att det var en annan tjej i klassen som hade en text som handlade om hennes förflutna. Och där på något vis säger jag att det har ju jag också nu. Mm. Jag tror att det var på den vägen. Och jag tror, vet inte om du fick, för jag för mig att vi hade Google Docs med henne också ett tag, med hennes texter. Ja, det kan vara. För jag tror att det var någonstans att det skulle in där. Men vi är inte helt hundra. Nej. Så vi låter det vara osagt. Det är i alla fall vad jag kan ta det till, att det kom i en sån situationsdiskussion då. För annars var jag ju färdig med den här texten. Den hade ju gjort sitt syfte och jag kunde gå vidare utan att behöva prata om det som jag började om ifrån när jag flyttade till Skåne. Så jag var ju nöjd där. Men så fick jag den i min e-post. Ja. Jag fick det på fredagskvällen, så jag läste det på lördag morgon och kände att, nej, men det här är ju någonting mer. Det här kan ju faktiskt bli någonting längre, kanske till och med en bok. Så jag började ju peta lite grann i den här texten som jag hade fått, flytta runt lite grann, började tänka ut en struktur och sådär, och sen plockade jag till slut upp telefonen och lite på mina knän ringde och nästan bad om ursäkt för att jag hade petat i din text. Mm. Och det visste jag väl på något sätt att Sharon skulle göra när jag lämnade ut det, men Sharon är ju också väldigt, ja, som jag brukar säga, att du behöver ju inte någon lektörsutbildning. Detta har Sharon redan gjort för mig så många gånger under detta året att jag vet att det här kommer att klippas stenhårt. Kill Your Darlings kommer att radera halva mitt utkast. Och nu kommer domen här, kände jag. Och det här ville jag ju inte riktigt att Sharon skulle bedöma, för detta var min historia, så var det. Hon kan inte ändra på det här, kände jag. Hon kan inte tycka om det här. Alltså jag kände så liksom, jag fick andas lite där, för man vill ju inte vara sur på någon, för att skriva ger ju också, det är ju därför vi är på skrivarlinjen, eller vad, för att dela, för att ge varandra texter och kunna kommentera och tycka, så jag gjorde väl det av någon anledning ändå, och få utvecklas med, för att komma längre i sitt skrivande. Så det var väl det jag kände först, att det här kan inte du tycka om, det här kan inte du klippa ner, det här kan inte du göra någonting åt. Men jag lyssnade istället, vilket vi har jobbat med hela tiden, att kunna lyssna. Och ja, sen kom det gröna pappret in igen och vi började helt enkelt därifrån. Att vi provar att bygga på det här, vi kör. Det kända gröna pappret, det var väl mest för att det bara fanns gröna papper av någon anledning. Så vi började skriva upp på ett helgrönt papper, kapitel, vad vi ville ha med, hur vi ville ställa upp det och sådär. Ja, och vad som är viktigt då, för då började jag ju tänka också att om vi nu ska bygga på detta, så vill jag ju att det ska gå ut till personer i samma situation som jag, och hur kommer man till det? Vad borde man ha med? Och ja, och det var väl där vi... Ja, och så tänkte vi att vi vill inte bara ha mörka och dåliga partier, för det blir så väldigt tungt när man skriver, så då bör vi ju tänka kring de här lite glada partierna, de ljusa partierna. Och... livet är ju inte bara, åh, nu har jag det jättedåligt, jag mår jättedåligt. Utan det kommer ju ljuspunkter där man gör andra saker. Mm. Och man lever upp lite. Det gör ju, de stunderna gör ju att man orkar med de dåliga stunderna. Och det var det vi ville ha fram. För livet är ju inte bara botten. Det finns ju bra och dåliga dagar. Och det var ju då vi ändrade från att
det var en kronologisk berättelse till att det blev en mer parallellig berättelse från både dåtid och nutid. Ja, och rutinen kom ju in väldigt fort där, i och med att vi hade tillgång till de här onsdagarna där vi fick skriva hela dagarna och vi kunde jobba på luncher och så vidare. Att vi liksom, vi pratade ju om den här boken ganska så mycket varje dag tycker jag under våren, och målet, förhoppningen var ju att bli klara, men det blev vi ju inte riktigt när sommaren började. Nej, precis. Skolåret tog ju slut innan vi hann färdigt med boken. Men det viktigaste var ju det här med planeringen. Och att vi fick en så väldigt bra rutin med de här onsdagarna som vi hade till att skriva. Det var skolan som hade lagt det på schemat att man skulle skriva på onsdagar. Och det gjorde ju att själva planeringen blev ett väldigt bra förarbete. Det här med att vi fixade med alla kapitel, vad vi ville ha med, hur vi skulle lägga upp det och all diskussion och sånt som vi hade. Och sen lämnade vi in också på skoluppgifter. Alltså vi skulle ju lämna in x antal texter beroende på vad vi jobbade med. Ibland hade vi ju skrivuppgifter som handlade om annat. Men ibland kunde man också, eller relativt ofta var det, då kunde vi ju lämna in av våra texter. Och då fick vi också respons av de andra i våran klass. Fast de inte riktigt visste om vad vi jobbade på. Och läraren som hjälpte oss med mycket, det här med att man inte kan ha för många karaktärer och hur vi skulle då välja det viktiga och mycket sånt. Det tyckte jag också var väldigt bra, för då fick man ett öga utan, ja, utan döma, eller döma, det är fel ord, men man fick andra ögon. Kritiska ögon. Kritiska ögon som kunde säga, i och med att vi var i den här klassen. Det tror jag har gjort mycket framåt där i början. Och att de då läste, jaha, var det så och så, lite så här liksom. Ja, att de kunde se det från sitt håll också. Och läraren som var väldigt bra på att sätta kommentarer och kolumner på vad vi borde tänka på och sådär. Och det tror jag är det viktigaste när man skriver två i alla fall. Även om vi bodde i samma by då, så är det att man har ett tydligt mål. Vart man är på väg, vad man vill ha med, och att vi var överens om hur vi ville bygga upp boken och vilka scener som skulle finnas och inte finnas. Men så tog ju terminen slut och skrivarlinjeåret var över. Men boken var ju inte klar. Nej, och vi gick ju skilda, livet fortsatte ju. För oss båda på olika håll. Jag flyttade från byn. Och jag stannade kvar ett tag, men jag började jobba istället. Och det gör ju också en skillnad i sig. Jag började jobba på en mack. Och så började jag städjobba. Innan hade man gått på CSN. Nu var det ju dags att försörja sig själv och ungarna igen. Alltså, livet kom ju tillbaka mycket på Glimåkra. Man vaggade ju det här att allting var ju löst. CSN:et kom och Man fick det här unika skrivaråret som försvann. Det var inte så att jag hade några skrivonsdagar när jag skulle jobba. Utan då fick man ju jobba. Och sen började jag jobba på en bilverkstad och krängde däck också. Så jag hade ju liksom tre olika jobb. Och jag bytade lägenhet och flyttade. Och sen kom ju min helt krasch där jag slutade skriva. Det var ju att min padda, jag öppnade den en söndag när jag skulle skriva och då hade den på något vis, mina texter hade försvunnit, raderats. Ja, där ja, för du hade ju allting där på den paddan. Ja. Så det liksom, och ingen annanstans. Och ingen annanstans. Så dubbel backup och vad heter det? Extra, vad heter det om man sparar på? Extra hårddiskar. Hårddiskar och så vidare. Ha det, det finns en anledning. Så för mig var ju mitt, det var ju som att det liksom dog ut där. Och man hade så mycket av sitt annat liv, att vara mamma och jobba, skaffa mat på bordet och fixa allting som hände i vardagen. Och jag försökte ju rädda paddan och återställa. Men det är liksom, jag fick förklarat för mig att det var typ ungdomsfel på paddan. Och det hände på vissa sådana, att det försvinner. Och det är inte så mycket man kan göra åt för att hitta dem igen. Så jag la väl ner. Det blir inget mer av det här.
Nej, och det var ju innan vi skrev på Google Docs. Ja, det kommer ju vi köra om på sen när vi börjar om igen, som kommer längre fram. Ja, precis. Så jag la ju ner det där och började jobba istället. Och, ja, jag la väl skrivandet åt sidan. Och, det... och jag började studera med annat, så att det var jag ju inne i det. Ja, det blev inte alls. Du ringde någon gång, ska du inte skriva lite, skriv någon annanstans. Men något vis där så hade jag så mycket annat och jag kände att paddan har ju ändå tagit det, varför ska jag börja med en annan? Jag kände lite så här att det var lite meningslöst på något vis då. Och mycket annat som hände i livet, så det blev stopp. Ja, liksom. Det blev ju inte alls samma rutin som vi hade haft. Vi träffades inte varje dag och vi bodde inte på samma ställe och vi hade inte liksom undansatt tid för skrivandet. Så, så det försvann ju där. Ja, sen blev det uppehåll i... Det tog väl 2 år tror jag innan jag gick igenom mina hårddiskar och gick igenom mail som vi hade skickat till varandra och hittade texterna igen. Inte allt, men jag hittade en del. Väldigt mycket. Ja. Och skickade dem till dig i november 2017 tror jag det var. Ja. Och då liksom, oj, liksom så här. Det var ju inte ett jättepositivt svar. Nej, jag, då hade jag flyttat upp. Då hade jag lämnat Skåne och flyttat till Skaraborg till min bror. Och jag tog hand om hans son varannan vecka. Och mitt liv sa ju inte att nu har du skrivtid. Ja, så kände jag det, att jag vet ju att Sharon vill och jag vill ju också. Så det blir väldigt så här. Men jag valde att läsa igenom texterna, gjorde jag. Sen tog jag en barnfri resa till Asien i nästan 4 veckor och funderade väldigt mycket på det här. Och jag tittade mycket, skrev en del under resan. Men just innan så kände jag att vi var lite dead end, hur ska vi komma över? Alltså man kommer liksom i kullar ibland kan jag säga när jag skriver, att jag... Nu vet jag inte var vägen ska gå vidare, men under resans gång där så i alla fall... Jag skrev lite, tittade lite... Men i alla fall, det som hände var att jag verkligen bestämde mig att jag vill ju göra det här. Vi vill ju göra det här nu. Ja, för vi hade ju bara en tredjedel kvar, men det var ju den tuffaste tredjedelen som vi hade kvar. Så hon hade ju tjatat med mig under de här 2 åren att jag skulle skriva om 2 väldigt jobbiga situationer i mitt liv. Ett där jag får ett väldigt sent missfall och jag får ta hand om detta själv. Det är väldigt mycket saker man får bearbeta som jag inte hade bearbetat, för jag har ju bara gått vidare hela tiden. Och att få ut detta på pränt, jag grät under hela, så jag kunde skriva om det 2 timmar när jag väl började sitta sen på våren. Jag grät och det var mycket liksom känslor som jag inte hade bearbetat som hjälpte i detta. Och när jag skickade över texten till Sharon så kändes det som att jag hade kunnat komma igenom någonting jag inte hade gjort innan. Så boken har hjälpt mig på många olika sätt i min, liksom, att bearbeta det jag har varit med om som jag inte riktigt har pratat om, utan det är ju bara något, det händer och så går man vidare, för att vardagen fortsätter ju imorgon också, den fortsätter ju hela tiden, så att jag var väl aldrig riktigt bearbetad. Och sen när jag väl flyttade 2012 så skulle jag ju bara gå vidare och börja om. När jag flyttade till Skåne då? När jag flyttade till Skåne, det var ju bara det skulle gå ut på, så jag la ju liksom en liten slöja där. Och så skulle jag gå vidare. Det var inte så att jag mådde dåligt i Skåne på något sätt. Men just att kunna att ta upp det och göra det en gång till. För det var ju som att genomleva den här scenen en gång till. Det här kapitlet en gång till. Och det var ju väldigt jobbigt. Sen var det en scen till som vi behövde. Eller ett kapitel till då. Med jobbiga saker. Och då var det väldigt så här. Det var ju som att genomleva det en gång till. Så, ja, men det blev ju där, det kom ju. Det blev ett fantastiskt kapitel. Det tycker jag verkligen nu efteråt, och att jag har faktiskt fått väldigt emotionellt kapitel. Bearbetade. Jag har fått väldigt mycket poäng för, eller var man, de som läste då. Och det kändes bra ändå, i det dåliga, i det jobbiga. Och det var egentligen i januari 2018 som det drog igång igen. Och det var ju efter jag kom hem från den här resan och hade, nu gör vi det, nu ska jag skriva
nu ska jag ta mig tid. Och nu skriver vi färdigt det. Nu vill jag inte, nu har Sharon tjatat i 2,5 år, nu kör vi. Och jag ville ju göra det själv också, men just när det gäller detta så behövde jag nog en liten spark eller två. Mm. Så sen gick det ju på löpande band, där känner jag att jag... Och sen så var det ju... kom. Ja. Eller det bara, du kom till mig. Nej, men vi var ju redan bestämda vad som skulle komma. Det var ju bara att det skulle sättas i ord på datorn. Liksom. Och det gjorde vi ju. Mm. Och sen var det ju den där februarihelgen då du kom till mig. Ja, allting. Den mest intensiva februarihelg ja. Varit med om. Ja, jag skulle ta min husbil upp. Och av någon anledning så... flyger mitt däck av på husbilen. Jag blev stannad mitt emellan oss. Ja. I Mariestad. Utanför Mariestad. Och jag glider på isen. Och det händer ingenting som tur är så sett. Utan jag hittar ju däcket och blir bärgad. Och Sharon får hämta mig på rattugglan. Det kommer jag aldrig att glömma. Så hon fick ringa upp. Jag ringde henne på morgonen där. Mm. Jag tror 9 på morgonen så får jag ett samtal. Av Karo som säger, jag visste att hon skulle komma men det skulle ju dröja någon timme eller 2 till innan du skulle komma. Och då så säger hon, mitt däck har flugit av och husvagnen står i diket. Och bara, vad säger du? Ja, mitt däck har flugit av och jag står och väntar på bärgningsbilen. Mm. Ja, så det var ju helt... galet bara hur den började den här helgen. Så jag blev ju bärgad där och fick lämna min älskade husbil, min medicin, min på verkstad i Mariestad. Och så fick jag ju då, snälla bärgarmannen, bärgningsmannen här nu, vill du köra mig någonstans så jag kan bli hämtad? Och ja, men då, det jag är glad över den helgen att jag inte så här, för jag bryr mig väldigt mycket om mina bilar. Jag har ju den här husbilen och jag har min 240, Bettan och Pärlan. Bettan och Pärlan, det är ju som mina, det är ju familjemedlemmar, så för mig var det här väldigt jobbigt på det viset också. Jag vet att det är jag som måste lösa det sen. Visst, verkstaden gör en bit, sen får jag ta hem den och göra det själv. För det är ju gamla bilar och man får, då får man pilla själv. Så jag, men jag kunde fokusera den här helgen och vi skrev hela, alltså när jag väl blev hämtad sen och vi åkte och handlade lite... proviant, så vi kunde låsa in oss och ha en skrivhelg helt enkelt. Och det hade vi. Ja, verkligen. Jag åkte ju och hämtade dig och sen så kom vi tillbaka, handlade och sen skrev vi. Mm. Vi skrev ju fram till sent på natten och vi gick upp tidigt och så skrev vi hela dagen. Mm. Och gick igenom och gick igenom och gick igenom. Mm. Och då hade Sharon när jag kom, eller när hon kom och hämtade mig, då kommer hon och ger mig en sån här bibba med A4-papper. Mm. En grön pärm. Faktiskt. Där hon har skrivit ut hela berättelsen. Hela berättelsen. Eller så som den var innan helgen där. Ja, och det var ju, då liksom får jag ju hela manuset i handen. Och då var det ju lite klippningar hit och dit. Det var ju mer text än det som blir i boken, även om vi hade tryckt in väldigt mycket i boken också. Men just att ha alla papperna i handen, vi kunde skriva och öppna. Det var då jag började förstå din kapitelindelning bättre. Mm. Och se hur du hade tänkt. Jag kunde ju se den här rundgången som Sharon ville jobba på. Mm. I texten. Alltså det blev ju mer verkligt. Mm. Och det var ju första gången som vi höll den i handen. Mm. Så det tyckte jag var lite... Det var en liten häftig känsla. Mm. Att man, har vi skrivit så här mycket? Har jag gjort det? Lite så här. Det blev en verklig känsla. Och det häftiga var ju också att du... Att få... Det var ju som... I och med att det är som en bok fast i A4-form som vi höll i. Och där står ju på våra namn. Jag skrev ut en titelsida också. En titelsida. Och den, det blev liksom, nu är det på riktigt här. Och vi, det tyckte jag. Och då stod ju titeln där på. Ja. Och då skrivet av Caro Sander och Sharon Elbas. Mm. Och titeln som jag hade lite... Ja, lite svårt för. Lite, alltså jag vill ju inte, hela min berättelse, den, att jag nu bara, men nu är det med där ute och nu ska jag också komma ut med min historia. För så var det inte alls vårat arbete började. Och där tänkte jag när hon, för jag hade ju en vanlig titel på den innan. Mm.
Ja, arbetstiteln var ju i hans skugga. Var ja, det. För det var ju det som jag symboliserade den här. Mm. Att då det var Linda, så. Vår huvudkaraktär, hade hamnat i skuggan av Fredrik. Ja, precis. Så att jag tyckte ju att detta var lite sådär, men och just att bli kopplad med MeToo, för att det är ju något som inte jag, det är ju inte det handlar om, det handlar inte om det för mig, fast att det är ju om du skulle kalla det MeToo-inspirerat, det är med MeToo-material, om vi ska använda det så, det är ju, boken är ju så upplagd, ja, men jag vill inte se mig som ett, jag vill inte bli kopplad till ett MeToo-offer eller vad man ska... Och där, du vill inte vara ett MeToo-offer. Jag är inte ett MeToo-offer. Mm. Så Sharon kom ju med, nu tycker jag om titeln. Efter viss bearbetning som det här med... Men nu tycker jag om den här titeln som vi faktiskt har, och jag vill inte byta ut den. Vi har kämpat för att få kvar den också, för förlaget var lite... Lite tveksamma, lite tveksamma för att den, ja. Så våran titel på våran bok blev Dock, och jag tycker om den idag. Det finns ingen annan titel jag vill förknippa Linda med överhuvudtaget. Mm. Och det är, nu får du säga det, för jag kan inte uttala det på engelska ordentligt. Så nu får du köra. Nej, men därför så blev det ju hashtag me freaking too. Och jag tycker att det är en suverän titel. Mm. En suverän förklaring om vad som händer. Det är lite... punch in the face. Ja, nu kommer jag också här liksom. Mm. Och det var mer så, när Sharon la det här freaking i mitten, så kunde jag ändå efterhand förlika mig med att det är ju det handlar om. Mm. Det är ju det vi gör. Mm. För det som du säger, att det är ju MeToo-material, men eftersom att vi började skriva på den innan det här blossade upp, så blev det lite svårare för dig i alla fall. Det var ju inte därför jag skrev den. Jag skrev den ju till den här killen jag dejtade. Mm. För något helt annat. För, alltså som inte har med det att göra. Mm. Det var ju så det började. Mm. Och det hade inte med det att göra. Jag ser mig inte som något offer. Det är inte synd om mig. Utan det har ju gjort mig till den jag är idag. Mm. Och den är jag ganska stolt över. Nej, den är du stolt över. Så att det är ju ingenting som säger liksom, jag vill inte vara på det. Men det är inte därför vi har gjort det här, vill jag understryka. För det var där jag hade svårt med det. Men titeln älskar jag idag. så det var väl så den kom fram. Mm. Och det står ju det här på det här pappret när jag får det. Mm. Då står det ju Me Freaking Too. Och så står det ju I hans skugga. Och så skrivna av. Och då kändes det, det här hände något. Det, det var liksom... påtagen. Så det var ett mycket bra initiativ att skriva ut på papper, och det var också lättare att jobba när vi satt den här helgen tillsammans, för det var ju därför vi bestämde att vi skulle träffas, för att vi behövde lite så här som man kan se tillsammans. Då ser man med helheten, och det gjorde jag mycket. Vi behövde liksom gå tillbaka till det här som vi hade på skrivarlinjen. Mm. Att vi kunde sitta och diskutera och sitta och prata. För att det kan vara svårt att göra det över telefon eller annat sätt. För vi behövde kunna sitta och jämföra och verkligen diskutera. För att få ihop och knyta ihop den här boken. Mm. För precis som i början när vi försökte liksom sätta upp ett mål, så behövde vi nu knyta ihop alla trådar. Mm. Och det behövde vi göra när vi satt i samma rum. Mm. Ja, och efter detta så, det var ju då, ja, nu kommer mina sanningsgrejer igen. Det blev ju här, för att få ihop hela historien, så började vi ju behöva förvrida lite. För att kunna få in den dramatiska kurvan, så behövde vi ju ändra om lite i historien. För att snabba på och även få in vändpunkterna där de ska vara. Då hade jag ju accepterat i detta läget, som vi gjorde redan på skrivarlinjen, att det fick inte finnas för många personer med. Mm. Så jag har ju redan komprimerat ihop personer och använt karaktärer tillsammans. Mm. Och vissa har vi fått låna in, och lite så. Mm. Men då har jag ändå tagit delar av personligheter och använt i de här personerna. Så det hade jag accepterat. Mm. Så en person, eller några personer, blev ju en i det här för att det skulle funka. Mm. Och det hade jag accepterat. Men när vi kom till detta, det jag tyckte var väldigt jobbigt, det var ju att nu började
nu behöver vi en scen som inte riktigt hade varit så. Mm. Kan man säga. Och då kom ju det här att jag vill inte ljuga. Jag kan trycka ihop en historia, men jag vill inte ljuga. Alltså man behöver inte... Vissa saker behöver inte berättas och andra saker behöver man klippa ihop för att det ska passa. Det kan jag gå med på. Men när vi skulle liksom börja ljuga, enligt mig, vi ljuger ju. Jag vet att jag ringde upp Sharon och sa, nu ljuger vi. Vi kan inte ljuga. För jag tycker inte om, alltså man ska inte behöva ljuga. För då blir ju allting så onödigt. Men sen heter ju det här nu, som jag har fått lära mig, fiktion. Mm. Det är baserat på en verklig händelse. Det är det fortfarande. Och fiktion är ju att man lånar och gör det till något som passar att läsa. Mm. Som gör att det blir spännande att läsa. Mm. Så även om för mig, för man kan ju säga att 70% är sant. Mm. Sen har vi lånat situationer som också är sanna från andra tidsepoker. Mm. Som har blivit att för mig är den ändå 100% sann, men vissa saker är lånade från andra tidpunkter. För att det ska bli den röda tråden och topparna och dalarna. För att det ska bli en spännande för läsarna också. Mm. Det kan man väl säga. Ja. Jag tyckte det var svårt. Det finns ju en scen på slutet. Så man ska ju inte berätta hela alltet. Men då ville Sharon klippa bort och göra den sista biten annorlunda. Mm. Hur ska man säga för att det inte säger för mycket? Man vill ju inte spoila liksom händelsen att så hände detta inte på kvällen. Det hände på dagen för det första. För en person är inte med men ska vara med. Du la till en person som inte var med. I slutändan blev det att det blir en kill your darlings som inte jag ville ha. Mm. Men att jag ändå fick acceptera den i hela... För att det skulle funka som en bok, som en berättelse som går vidare. Så vissa scener är ju fram till en viss gräns. Och sen måste vi göra om lite för att det ska fungera. Så kan man säga. Ja, precis. Och det är ju det som är så svårt med när man skriver. Mm. Att man inte kan ha med allting. Mm. Men nu passar det bra. Och nu är jag nöjd. Ja. Men det tog ett tag. Och sen efter den helgen så dröjde det en månad ungefär. Mm. Vi redigerade fram och tillbaka i Google Docs den här gången. Så att vi inte förlorade material. Mm. Och skickade till testläsare. Mm. Vi fick tillbaka det så fort. Mm. Med lite grejer och idéer och sådär. Mm. Och sen var det en månad till. Och då skickade vi till förlag. Ja. Och så... And the rest is history. Mm. Då var det ju Tegar förlag som nappade. Tyckte på det. Mm. Så vi satt oss i bilen och körde upp till Stockholm. Ja, det kändes ganska bra. Precis. Ja. Och sen skrev vi kontrakt. Så det var den så, historien. Så i september kommer ju... Hashtag me freaking too. Och vi kommer stå på bokmässan också. Så att det... Mm. Och du kommer förbi och säga hej. Ja. Det var vår skrivprocess. Hur fungerar din skrivprocess? Kommentera gärna i kommentarsfältet där nere. Så vi alla får se hur just din skrivprocess ser ut. Och så får vi tacka Caro som kommit ännu en gång och gästat oss här. Vill du hälsa till någon? Nej. Idag säger vi bara, hej allihopa där ute, köp boken, läs boken, ja. Det är värt det. Den kommer ut i september och ni träffar oss på bokmässan förhoppningsvis. Mm. Vi ses nästa vecka, ha det så bra till dess. Hej!